Jeg gjorde det! Jeg fanget Dr. Wily! What the fuck? Powergame.se och välkommen till avsnitt 2 av Pearl Jams. Programmet där vi nördar upp tillvaron med hjälp av pärlor. Och förra avsnittet så gjorde vi ju kylskåpsmaneter för er som missade det. Och idag så tänkte jag att vi ska göra glasunderlägg. Och för det behöver vi en väldigt nördig låda. Så jag tänkte att då gör vi ett marrör i 3D och lägger allt i. Och för detta så behöver vi pärlor. Ljusgröna, mörkgröna. Och svarta. Och för er som inte såg förra avsnittet så kostar 3500 pärlor. Kostar 35 kronor cirka på Panduro Hobby. Så behöver vi även toarullar. En lite större toarulle och en lite mindre toarulle. Kommer vi även behöva frystejp som förra för att använda tejpningsmetoden. Kommer vi behöva penna. Så kommer vi behöva papper. Kommer vi behöva snören. Ta två snören. Vi behöver en kork också. Inte helt säkert att vi kommer behöva korken för jag har aldrig gjort det här förut. Men det känns som att vi kommer behöva en kork så jag tog en kork. Så behöver vi ett måttband. Helt vanligt måttband. Limpistol. Väldigt viktigt när man pärlar. Och ett strykjärn för att stryka alltid. Och såklart så får vi inte glömma Mario. Vi kommer även behöva ihopbyggbara pärlbrickor. Som man kan bygga upp så här. Göra hur långt man vill. Och när man pärlar i 3D, ja, i alla fall när vi gör så här, så kommer vi att göra ett långt streck på den här. Kommer bara göra ungefär så här stort kanske. Jag freebasar lite med mönstret. Det är bara att kolla på ett marrör. På Tronsnäs så ser ni ungefär hur det ska ligga mönstret, så är det bara att förlänga det, göra platt. Och sen då, när vi har gjort det, ska vi tejpa hela grejen. Och sen ska vi stryka både fram och baksida. När den är varm så går den att böja, så kommer vi att linda den runt den här. Och så kommer vi att knyta fast med pappret. Så använder vi limpistol för att limma ihop. Så gör vi så två gånger. En. Vart har jag den andra? Han har flög iväg. Där! Kommer jag använda en lite mindre och en lite större. För att ett marrör, först har man lite mindre botten. Och så har man en lite större på. Vill ni såg det där? Men. Jag kommer att guida er igenom varje steg. Så jag tror det var allt. Så nu kör vi. Jag glömde en grej. Vad vi behöver måttbandet till, det behöver vi nu för att mäta den minsta toalettrullen. 27 cm runt hela. Och så gånger man det med 2 för att en pärla är ungefär 1,5 cm. Och så kan man lägga på några extra också så att det inte blir för kort. Så 27 gånger 2 det blir 54. Så jag gör nog en som är 58 kanske. 58 pärlor lång. Och för det behöver jag 2 sådana här. En är 29 och 2 blir 58. Så då pärlar man hela raden. Så kör vi. Botten-delen klar. Nu ska vi använda något som är tejpningsmetoden som ni som kollade förra avsnittet vet vad det är. Man tar frystejp. Och så bara tejpar man det över motivet. Över hela motivet. Klipper man bort lite i kanterna.
Nu ska man helst ha en bok när man gör det här, men jag har ingen i närheten så jag tar bara den här. Tar man helst en bok, lägger över och en under. Så vänder man på steken. Tar man bort skinkplattorna. Och så har man de pärlorna där. Som sitter fast på stryktejp. Frystejp. Just det. Jag skulle säga innan, bara innan ni gör det här så häng på. Ja. Kan även göra samma med flimstorna. Något jag glömde säga innan var att såklart behöver man bakplåtspapper också. Det använder man när man stryker varje gång. Så på mobilen så får du den brans. Testa strykjärnet lite medievarmt, för annars så om det på hetaste så är det lätt att det bränns för mycket. Det är lite beroende på psykiatrikerna så. Testa helst med en mindre motiv innan ni gör det. På någon större. Ser ut ungefär sådär. Nu är färgstryket på ena sidan. Tar man sig, tar man bort den här stryktejpen försiktigt. Jag tror det är stryktejp hela tiden, inte frystejp. Försök så. Så. Så kastar man den i soporna. Nu får man stryka andra sidan också. Man stryker lika mycket där så det ser ut som likadant på båda sidor ungefär. Och man stryker på båda sidor för att det hålls det mycket bättre ihop. Annars är det lätt att gå sönder. Nu när vi har strykit på båda sidor. Då ska vi använda oss av toalettrullen. För medan motivet är varmt så är det böjbart. Som ni kan se här. Ja, okej, okay, man stryker lite mer. Mycket sönder. Men jag skulle vara lite för cool att visa. Nu när man ska böja så stryk gärna lite mer, annars så går det sönder som det gick för mig. Jag tror jag stryker på andra sidan igen också bara för att vara säker. Snöret som vi fixade i början. Toapappersrullen där. In den här runt. Varm. Så bränner det inte. Nu har varat det. Dra åt hårt och så gör man en blå knut. Sådär. Då har vi på början här. Ja, den. Ska den här få stå ett tag. Den blir lite kall. Trycker vi ut strykjärnet. Nu är det till det vi skulle använda pappret för. Vi behöver ju en botten till den här också. Så tar man, lägger den så. Tar pennan. Sen klipper vi ut det här för att få veta hur stor botten ska vara. Notera att jag aldrig har gjort det här förut, så då vet jag. Lägger man den där. Nu kan man ta vilken färg man vill så spelar egentligen ingen större roll. Då tar man och lägger en pärla i utkanten där.
ett i varje hörn. Och sen gör man bara som en boll. Så. Nej, fyra stycken per där och så gör jag bara runt. Då har vi botten till den här. Det är ju klart det här så spolar vi förbi det. Så där är. Som ni ser så är jag kanske byter rum. Och så har jag även hunnit pärla lite. Jag har gjort klart den här. Botten till denna. Så har vi den där. Och så har jag även gjort toppen. Som jag använde den större toalettrullen till. Och gjorde jag exakt som jag gjorde den förra. Jag gjorde bara lite kortare. Eftersom jag vill inte ha den lika hög som botten. Och då gjorde jag exakt likadant med botten till den här. Att jag tog pappret, ritade runt och så pärlade exakt som förut. Botten där, överdelen där och så har vi botten till båda. Och så har vi kommit på en snilleblixt också. Och till det kommer vi behöva aluminiumfolie och blomjord. Och vi kommer alldeles strax få veta vad det ska vara till för. Men nu ska vi börja limma de här. Och då börjar vi med att limma botten till underröret. När jag hade knutit fast den runt den här, då tog jag bara limpistolen. Tog här viskarven. Så bara limmade jag med limpistolen. Ett fint streck. Då trycker vi fast den. Nu ska vi limma botten här. Har vi lagt fast den där. Använder vi limpistolen. Tar man bara, och så limmar man väldigt, väldigt mycket i botten. Så där är. Då har jag limmat fast den här, klart. Ska vi göra samma med den större. Då lägger vi botten till den större. Där i. Och så börjar vi limma. Vi limmar lika mycket här som på den andra. Så där är. Då har vi helt fast både den undre och den övre botten. Så nu har vi ett morgonrör. Och nu ska vi ha fast den här korken. Som jag var så envis med att vi skulle ha. Tar vi den övre delen. Locket limmar vi ovanpå locket. Limmar runt hela. Limmar ganska mycket. Så trycker vi fast. Någonstans i mitten där. Kan man limma runt lite extra. Hellre för mycket lim än för lite lim. Så, sitter korken där. Tänkte jag att när man har den så här så kommer den att sitta kvar någorlunda i alla fall. Så tar vi foliet nu. Trycker vi ner det i övre locket. Ser ut någonting sådär. Inuti. Nu kan vi hälla dit blomjord. För att nu kommer det inte att rinna igenom de små hålen i fältaren. Wow. Så. Nu kommer alltså överdelen att vara fylld med blomjord. Och underdelen kommer att vara ett lock där man kan ha underlägg. Så tänkte jag att då gör vi en blomma, marigblomma, som man har här ovanpå. Det blir extra spacet. Underläggen tänkte jag skulle se ut så här. En marigsvamp. Och den ryms klart och tydligt här. Men jag ska inte bara ha en, jag ska ha fyra stycken. Så jag tänkte jag gör tre stycken till. Och inte visa. Kom igen. Så häng med, nu kör vi. Fyra stycken svampar som glasunderlägg.
När jag hade pärlat dem här så gjorde jag exakt som det förra. Jag använde tejpningsmetoden. Och sen strök jag på båda sidor. Vilket det som helst. Nice. Och nu har vi även en behållare till det här glasunderläggen. Ska bara testa så att glasunderläggen funkar. Mycket fint. Slipper ni få massa ringar på bordet. Och kommer även vara väldigt nördigt. Så det blir skitbra. Ryms i den här behållaren. Sådär. Så lägger man den här på. Och i den lägger man blomman. Och den här har jag gjort så att man kan trycka ner den i jorden. Så att den ska sitta kvar. Sådär. Nu har vi en väldigt nördig glasunderläggshållare. Plus glasunderlägg. Och det var allt för den här veckan. Om ni har några frågor så är det bara att posta kommentarer. Har ni testat på någonting av det här själv som jag gjort, så får ni gärna skicka in bilder och visa hur det blev. Och har ni idéer till kommande avsnitt så är det bara att bomba med idéer. Tack för mig. Vi syns nästa månad.